In today's episode of Railers Play, Swedish infrastructure. Is there a huge need for maintenance in Sweden? Can roads and trains remain operational during a renovation? Will infrastructure projects become sinkholes for tax money? Stick around for this interview to learn more. Regeringen har avsatt 1 171 miljarder kronor i budgeten fram till 2037 för att rusta upp och bygga ut vår infrastruktur som tågräls och vägar. Den så kallade underhållsskulden, vi ska prata mer om den om en liten stund, den är gigantisk. Och det här drabbar inte bara persontrafiken utan näringslivet. Och utmaningarna är många. Kommer till exempel en rejäl upprustning att vara möjlig om vi samtidigt ska kunna färdas på de här utsatta och prioriterade sträckorna? Och hur säkerställer staten så att de här jätterenoveringsprojekten som pågår i många år inte blir slukhål för skattemedel? En som jag tror sitter inne på många av de här svaren, det är Trafikverkets högsta ansvarig för de stora projekten. Och han heter Patrik Gunné och han är med oss nu i Railers Play. Varmt välkommen hit, Patrik. Tack. Kul att du kom hit. Ja, allt är väl. Allt är väl. Ja, härligt. Du, innan vi börjar sätta igång och prata om de här jättespännande sakerna så får du berätta lite grann om dig själv och vilken din uppgift då är på Trafikverket. Men jag har varit på Trafikverket i knappt 3 år. Och innan det så har jag ägnat hela yrkeslivet åt att vara på både konsultsidan och på entreprenadsidan. Bland annat i Sverige och även i Singapore. Oj, så ja. Det är min bakgrund. Och jag har då tagit över de stora projekten sedan december 2021. Ett stort projekt i Trafikverket är ett projekt med en budget över 1 miljard. Oh. Och det är idag drygt 31 program. Och så är det några program som är på väg in också i den portföljen. Så det är en portfölj som ligger totalt sett på ungefär 450 miljarder. Så det finns alltså 31 projekt ungefär då inom ditt område som är med en budget på 1 miljard över. Ja. Det är ganska många. Det är några stycken. Ja, och hur pass väl insatt är du i alla de här 31 projekten? Ja, men ganska väl. De här programmen och de projektcheferna eller programcheferna som ansvarar för dem, det är trots allt bara 30 stycken. Så det är ganska lätt att ha den direktkontakten. Sen är det ju stora organisationer och det händer som i alla organisationer mycket där nere och det gäller att vara med. Men jag tycker vi har hittat en bra struktur för hur vi så att säga, säkerställer att den förflyttningen vi vill göra för att genomföra de här, apropå slukhål, att vi försöker bli bättre där helt enkelt och lära oss av de erfarenheter som vi har från tidigare projekt. Det är ju några av de här projekten som till exempel Förbifarten och Västlänken som är fortfarande i full produktion och har pågått i decennier. Ja. Och sen är det några som är i väldigt, väldigt tidigt skede som till exempel Maria Helsingborg som är den sista delen på Västkustbanan för att kunna få dubbelspår hela vägen upp till Göteborg. Mm. Ett brett och viktigt uppdrag får man säga. Vi har en bild här som du tog med dig. Du pratar om järnväg, färja och vägar då. Mm. Om man tittar då, järnväg det är 14 200 kilometer spår. Mm. Och vad det gäller vägarna då, 98 400 kilometer statlig väg. Mm. Och det berättade din kollega här innan vi ställde oss i studion. Det motsvarar 2 varv runt jorden det. Ja. Så det är ju en del att hålla reda på. En bit att åka. Ja. Ja, du, alltså, om du, de här största projekten då, de här 31, vilka är era största och viktigaste av dem skulle du säga? Kan du highlighta något sådär, eller går det inte? Eller hur? Nej, men det skulle jag säga, det går inte. För att de här projekten är viktiga ur olika aspekter. Tar du ett projekt som Sydostlänken till exempel, nere i Blekinge, så är den oerhört viktig för näringslivet, bland annat Volvo, som har sin verksamhet i Olofström, att ta sig ner till Karlshamn. Det är en superviktig del för den delen av Sverige. Medan sitter du på Norrbotniabanan, ja då har du det som är för den gröna omställningen och att säkerställa att du kan köra transporter upp till de etableringarna som sker där. Tittar vi som jag nämnde tidigare, Maria Helsingborg så är det den sista pusselbiten på Västkustbanan. Och Förbifart Stockholm nu då som kommer att minska restiden från norra delen av Stockholm till södra delen av Stockholm med ungefär, alltså idag räknar man på att det tar ungefär en timme och en kvart, då kommer restiden var en kvart. Oj, så att det är en rätt rejäl förbättring utifrån det perspektivet. Så jag ska säga att alla de här projekten, och inte bara de stora projekten, utan många andra också namngivna objekt som finns i nationell plan, är naturligtvis viktiga för transportsystemet, men av olika anledningar. Mm. Du, vi pratar ju om de här 1171 miljarderna under 12 år, och det är faktiskt mer pengar än vad ni skissade på, eller hur? Ja. Hur känns det?
att få mer pengar om vad man skissar på? Ja, men jag ser det som ett stort förtroende för att det arbetet som vi har inlett med vår kraftsamling, som började med en genomlysning för ungefär ett år sedan, som sedan ledde till att det är någonting som vi nu kallar kraftsamlingen, där vi har identifierat 15 stycken åtgärder som vi behöver bli effektivare på. Mm. Och nu har även regeringen pekat på något som vi har föreslagit, ett besparingskrav, att vi ska bli effektivare rent pengamässigt också utifrån våra interna kostnader. Så jag tycker det arbetet som vi har initierat där, som nu regeringen har konkretiserat, tycker jag är ett tydligt tecken på att vår uppdragsgivare har ett stort förtroende för oss. Här i den här studion har vi också att gäster som pratar mycket om energifrågor och så vidare, och där betonar nästan alla gäster att det är viktigt att det finns en politisk samsyn, att det finns en långsiktig samsyn också. Mm. För jag menar, regeringar kan ju komma och gå så att säga, ja, från olika håll. Hur viktigt är det att det även finns en någorlunda samsyn inom det här området? Att ni vet, okej, nu sätter vi tänderna i de här projekten, men om man byter regering då om 3-4 år så kanske det finns en annan syn på saker. Jag tänker det här med snabbtåg och annat har ju varit mycket debatterat. Hur viktigt är det med en samsyn och långsiktig syn? Ja, men jag skulle säga så att alla initiativ i ett land som handlar om en långsiktighet kräver ju också en långsiktighet ur ett politiskt perspektiv. Och vi som myndighet jobbar ju på uppdrag av regeringen. Och regeringen, vi tar fram en nationell plan som vi lägger fram som ett förslag till sittande regering, och sen kan regeringen lägga till och ta bort utifrån de signaler som man själv vill skicka. Så att det är klart att vi gör ju våran utvärdering, och där har ju, behöver vi vara säkerställda att vi är transparenta i hur den värderingen görs, eller prioriteringen snarare, så att regeringen sen kan fatta beslut på det. Men det är klart att långsiktighet är alltid viktigt när du pratar om projekt som kanske planeras under flera decennier och en underhållsskuld som under lång tid inte har tagits om hand. Och då behövs en långsiktighet för att kunna åtgärda det. Mm. Men du, om ni då har fått mer pengar än vad ni till och med bad om, och det finns då en långsiktighet och så vidare, innebär det då att ni kommer klara av all renovering och utbyggnad fram till 2037 som behövs? När man börjar prata om vad vi ska klara av, så tror jag det är viktigt att tänka på att av de drygt 100 miljarderna som Trafikverket, eller 90 ligger ungefär på, omsätter eller använder sig av varje år, så går ungefär 65-70 miljarder till externa leverantörer, som till exempel Railers. Mm. Det här är ingenting Trafikverket klarar av själva. Vi är helt beroende av våra leverantörer, konsulter, entreprenörer och andra som levererar till oss för att kunna säkerställa att vi har ett transportsystem. Så det är lika mycket en fråga, kommer leverantörerna att klara av det? Och också därför vi har initierat det vi kallar leverantörens första val, eller att vi vill vara attraktiva för de attraktiva. För att säkerställa att de resurser som finns, med alla andra satsningar som görs i städer och regioner och i Norrland och vad det nu än är, att vi är en attraktiv kund för de leverantörerna, så att vi får de bästa resurserna som kan leverera i våra uppdrag, så att vi kan minska underhållsskulden och genomföra de här nya investeringarna. Men om stjärnorna då står rätt så att säga, både från era leverantörer och från er sida, är det här någonting ni ska klara av? Ja, men det är som så mycket annat. Det finns ytterligare perspektiv. Du var inne på det i din inledning och säger så här, kan man bygga utan att det påverkar resenärer och gods och så vidare? Och det utifrån järnvägsperspektivet är kanske den största utmaningen. Därför att alla vill åka, men samtidigt så måste du in i den befintliga anläggningen och åtgärda, och då kan man inte åka. Så det där är ett pussel, men det är en av våra viktigaste uppgifter, där vi just planerar hur ska det här gå till. Ja, är det du tar upp det själv. Alltså, kommer det vara möjligt att vi kan nyttja de här sträckorna lika mycket som vi gör idag, samtidigt som ni då ska renovera och till och med att bygga ut då? Nej, inte i det korta perspektivet. Nej. I det längre perspektivet så är det ju det hela planeringen handlar om, att säkerställa att vi kan hantera det där. Men jag, utifrån min erfarenhet, så handlar det väldigt mycket om att du är proaktiv i din dialog med de resande och operatörerna, på så sätt att berätta att, ja, men bjuda in till en dialog och säga okej, vi behöver göra den här uppgraderingen. Du sa att i början pratade du om att underhålla rälsen. Mm. Det är ganska mycket mer än det. Det är banvallar och det är kontaktledningar och det är signalsystem och det är en fiberkabel längs med hela järnvägssystemet också. Så det är ganska mycket som börjar närma sig, för att inte säga redan har gått över sin tekniska livslängd. Tror du att förståelsen kommer finnas under den här tiden, både från resenärer och från näringslivet? Jag tror att det handlar också om den proaktiva kommunikationen. Möter du resenärer och näringsliv i god tid innan en åtgärd, bjuder in dem i dialogen, då upplever jag att det finns
ett mycket, mycket större, en mycket, mycket större förståelse. Mm. Det är när du helt plötsligt berättar nu är planen lagd, så här kommer det att bli, och inte bjuder in till den dialogen. Det är då det blir mycket mer friktion. Jag tycker där har vi ett område som vi behöver bli, utveckla ännu mer. Mm. Men om jag tolkar det rätt då, så information är A och O i det här då, till de som ska nyttja väg- och tågnäten. Då. Men vi kommer också få anpassa oss att kanske inte då kunna resa lika hårt eller färdas lika hårt på de här sträckorna samtidigt som man bygger ut och renoverar. Ja, men det blir ju en konsekvens av det. Ska du rätta till underhållsskulden så måste du göra ingrepp i anläggningen, och då kommer man att behöva göra det, och då kommer det att påverka resandet. Mm. När säger du att ni kan vara igång med det som behöver göras så att säga? Ja, men vi är redan igång. Alltså, förutom att vi genomför åtgärder, en av de sakerna som den sittande regeringen pekar på är uppgraderingen av signalsystemet, eller ERTMS. Mm. Där finansieringen i den nu rådande planen halverades när den då sittande regeringen bestämde sig för hur de ville göra. Mm. Nu pekar man på att den där ska tillbaka till det ursprungliga och att signalsystemet ska vara uppgraderat till 2042. Mm. Sen har vi saker som E6-an Stenungsund, när en väg sköljs bort, ja, eller ett lerskred som plockar bort vägen. Den typen av händelser kommer ju också att hända. Sen är den ganska extrem, men det händer saker. Vi hade en tågurspårning uppe i, nu ska jag säga, Härnösand eller i anslutning till det, som också berodde på stora mängder regn och så vidare. Så att förutom att man ska försöka göra den planerade underhållet, så kommer det ju att ske saker. Det har det gjort hela tiden, men det är klart att med klimatförändringarna så finns det risker att det händer oftare. Och du är inne på det, det är någonting vi kommer få se mer av, den typen av allvarliga händelser på grund av klimatförändringarna som kan påverka väg- och tågnät. Jag tror att det får man nog vara inställd på att det kommer att bli. Och då handlar det om att vi har ganska bra koll på vilka delar som är riskdelar utifrån det. Och då försöker vi naturligtvis åtgärda dem först. Men till exempel det som hände i E6-an Stenungsund eller vid Härnösand, så var det ett område som vi inte hade span på. Och det är för att vi normalt sett, alltså, vi tror inte att det är där det ska hända. Det är där vi ser vattenflödena på det sättet. Mm. Och sen kan det komma ett stort regn, och då kan vi bli överraskade. En tågsträcka som jag tror att många svenskar har lärt sig namnet på, om de inte kunde det innan, det är ju Malmbanan då. Där var två uppmärksammade driftstopp, kan man väl säga då, eller tågurspårningar där i vintras. Och det pratats mycket om att LKAB då, statliga gruvbolag då, har stora önskemål om att det ska bli två spår där och så vidare. Och nu när vi har gått med i NATO så finns det också en önskan om att det kan vara en viktig tågsträcka. Finns Malmbanan med i den här planeringen? Ja, jag tycker stora projekten. Det var ju också någonting som visades i den här måndags eller i den här helgintervjun, just att det finns ett antal stråk, och du nämner NATO, men också i hela beredskapsarbetet så är ju transportsystemets funktion i öst-västlig riktning den delen som kanske normalt sett eller som hittills inte har varit i prioritet, utan det handlar väldigt mycket om nord-sydlig riktning. Mm. Sen de här urspårningarna som var i början av året, ja, det är ju någonting som haverikommissionen just nu tittar på, och vi har inte någon rapport utifrån vad de beror på, utan det får vi ju titta på när den kommer helt enkelt. Mm. Det som har varit Trafikverkets fokus där, som också har skett i väldigt nära dialog med turistnäring, näringsliv och LKAB och Kaunis som nyttjar Malmbanan, är ju just att hur återställer vi Malmbanan till dess nuvarande eller liksom dess tänkta skick. Mm. Men det du pratar om nu handlar ju om, ska man bygga ut ytterligare mötesspår, dubbelspår och så vidare. Men, kan du säga något om det? Eller? Nej, inte mer än att det är liksom en ganska lång sträcka. Det går igenom områden som är viktiga, inte bara för turistnäringen och näringslivet, utan rennäringen. Och det finns en komplexitet i det. Så att bygga det där, det är ju ingenting man bara säger, nu börjar vi bygga. Utan det måste ju naturligtvis planeras och gå igenom dem enligt de lagar som råder. Men skulle du, om du tittar i någon slags spåkula eller en kikare, skulle det vara troligt att det skulle kunna vara ett projekt? Ja, absolut. Men det finns redan åtgärder utpekade. Så det handlar ju oftast om en prioritering och var någonstans som uppdragsgivaren väljer att lägga pengarna i slutändan. Du var inne på det själv. Du är på besök nu hos Railers, och vi är en konsultfirma då. Hur ser kravbilden ut för när ni väljer företag då, utser företag att samarbeta med i sådana här infrastrukturprojekt till exempel? Mm.
Kan du säga något om det? Ja, men det är också lite olika. Det beror på typ av projekt. Naturligtvis så handlar det, för oss handlar det om att handla upp en leverantör, oavsett om det är en konsult eller en entreprenör, som har rätt organisation på plats, rätt förmåga att genomföra det som ska genomföras och goda referenser vad det gäller att leverera kvalitet. Och det är lite så här. Sen så tittar vi lite på hur ser den lokala marknaden ut? Hur stark är man lokalt? Och där brukar man ju höra från många av de stora konsulterna framförallt att man vill att vi lyfter in internationell kompetens. Och jag har själv en bakgrund inom den sidan och skulle säga att ja, men det är en relevant fråga, men inte alltid. Nej. Så det handlar väldigt mycket om att anpassa upphandlingen utifrån den komplexitet som råder, den typ av erfarenhet som man vill ha och liksom hur man har valt att genomföra projektet. För det kan ju vara allt utifrån ett, som är någonting som vi har kopierat från Finland, ett alliansprojekt där man jobbar väldigt tätt ihop i gemensamma organisationer. Men kanske med helt andra typer av avtalsformer som den svenska konsultmarknaden är van vid. Mm. Till att man gör en helt traditionell löpande räkning, konsultupphandling med väldigt mycket på lägst pris och inte så mycket mervärden. Och det där behöver ju anpassas utifrån projektets komplexitet. Mm. Alltså, jag sa det i inledningen här att hur undviker man, alltså de här projekten som du ansvarar för, det är ju sådana som det kan ju sträcka sig årtionden kan man väl säga då. Hur säkerställer man att dels att det inte tar längre tid än vad det ska, men också att det inte blir slukhål då för skattepengar så att säga? För det finns ju exempel på projekt som har dragit ut rätt mycket på tiden så att säga. Hur tänker du där? Risk för att man låter lite väl så här hurtig i sitt svar, ska jag säga. Det är jättelätt att hålla tid och budget i ett projekt. Men det gäller bara att ha rätt tid och budget. Ja, okay. och det är lite där i utmaningen ligger. Att ja. Liksom, så vad är då rätt budget? Vad är då rätt tidplan och så vidare? Och de så att säga, mest nyliga exemplen på, vi har haft förbifarten, vi har haft Västlänken, där vi ganska nyligen gått ut med stora avvikelser, har att göra med att vi kanske inom Trafikverket haft en liten optimistisk bedömning av de risker och den, så att säga, den komplexitet som ligger i att bygga i Göteborg med mycket lera och varannat berg. Förbifarten, du pratar om en lång planeringstid. Förbifarten, inte exakt så som den är utformad nu, men den har man pratat om i över 100 år. Mm. Och det är klart att för 100 år sedan hade du en helt annan krav på inläckage och tekniska lösningar. Men det är ju en tunnel som är norra Europas största motorvägstunnel som går under 3 egentligen vattendelar med förkastningszoner som ligger på olika ställen. Så att man brukar säga det att det är först när du står framför tunnelstuffen eller fronten som du vet hur det ser ut. Så att just det att göra den där bedömningen och samtidigt inte lägga på risk på risk på risk som gör att det kommer att bli liksom mycket, mycket dyrare än vad du kanske har råd med. Så att det där är en balansgång och det är en sån sak som vi tittar apropå då slukhålen som du nämnde. Att säkerställa, jobbar vi med rätt erfarenhetsvärden? Tar vi in rätt erfarenheter? Nyttjar vi den typen av modeller, kalkylmodeller för att göra en så rimlig kostnadsbedömning som möjligt? Mm. All right. Du, innan vi säger hej då så tänkte jag bara, av de här 31 projekten, stora projekten, vilket av dem tror du att svenska folket kommer att föra talas om först i färdigt skick? Kan man säga så? Varberg. Det ska öppnas till sommaren. Ja, och berätta kort bara vad Varberg är. Ja, men Varbergstunneln är ju den, nu ska jag säga, det som är spännande, jag pratade om Maria Helsingborg som den sista pusselbiten. I december 2023 invigde vi 2 pusselbitar, det som är den också stora projekt, de nyaste tillskotten i det svenska järnvägssystemet. Lund-Arlöv, som gör att det blir 4-spår till Lund, och även Ängelholm-Maria. Som är då att det blir dubbelspår. Varberg är då den näst sista pusselbiten och den ligger som plan att invigas i eller öppna upp i till sommaren 2025. Så det är den som man har framför sig härnäst. Mm. Känns som att du har ett intressant och roligt jobb. Ja. Ja, inget att klaga på där. Nej. Du, det var jättetrevligt att träffa dig Patrik. Varmt välkommen tillbaka och lycka till med att beta av den där listan nu då. Mm. 31 projekt var det va? Ja. Och snart bara 30. Det blir snart fler. Ja, säkert. Mm. Ja, tack för att ni kollade på Railus Play. Patrik Gunnér alltså, som är då ansvarig för för de största projekten inom Trafikverket. Tack och håll utkik för fler intervjuer. Hej då.